Hej. Hello. Är det någon som har sagt det? Ja, det är Då vi filmar nu. Okej. Hej! Vad är vi nu? Vi fäller vid sheep. Vad är sheep? Cheap. Jag faktiskt vet det är. Hur ska vi färra? Kan jag finna ut adresserna? Hejka vi tror jag. Vänt vid Tuttlingsväver. Jag vet helt själv vad det är. Planen Råvansgata. Hur ständer vi det 35 minuter fra? Nå, nu får vi ur att det har vi inte till att vi får skriva. Det är självviktigt. Det är vi allt. Vikta folk. Här. Så där. Ah! Okej. Hej! Välkommen till Vakurleiki.fo. Nej, det var du. Ja. Hej, hjärtligt välkommen till Vakurleiki.fo. Idag ser Annu Mariu. Ja! Titta spår så långt efter henne. Hej Annu Mariu, hur bor hon? Hur är hon? Hur är det snackar video? Är hon en YouTuber? Idag så är vi här. Jag har lite för spela spurningar av det. Thomas Jan. Först spurningen. Är hon en YouTuber? Nej. Men jag har en tónleikasändning. Hon är en tónleikasändning Connect. Så hvis du vill ha kristna tónleik så kan du gå och finna det. Till Spotify. Du kan skåla. Köpa. Det är. Okej, spurning 2. Borsta skala. Nej. Han har folk. Nästan. Helt hundlen kommer. Här är det. Det är spursta ska du just. Kan du stå under? Jag har akkurat i skolan, eller jag lyser på nu och arbete. Att som har så för ett lamarska eller som ett sig. Vakna. Och en spurning är så här. Jolan så var vi då shoppa och köpte några ting. Och en spurning som jag finns nog så ofta är kvällsvespapper. Ja, det är ju kan septangan. Det är brukt. Det är brukt. Ja, Så det var inte bortköpt alliga. nej. Jag kortar bara nervös så blev det brukt. Det känner jag väl. Ja. Det var spänt. Och hvis det är någon som inte tjata video så hittar jag det är ordentligt. Och bort nu är vi till fältet att det är 8-4 sheep. Och en jenta skrev mig och säger gå kunde inte för att göra ett video det Keypa kan annan. Och hon har som husgått för sheep som är nödvändigt handel i havn. Som ösning är en sån billighandel akkurat som tiger som var i jolom. Så, det gör vi. Ja. Vad är det tema i Sverige? Sommar? Eller Sommar. Sommartema. Du var till Italien. Ja, och till. Sen. Great minds. Think alike. I guess it has. Ja. Okay, så det är 8-4. Sheep! Okej, vi får in. Jack! Ja, du klarar inte alltid från något löje. Alltså, jag kan precis halta mig. Det är så spänt. Okej. Ja, sådär. Alla adressen. Det är så. Haha. Okej. Här har vi en chip. Och en mat. Jag vill se bilden och vi kan vara tävlingsnö i chip. Så, Förlåt. Jag vet inte vad jag Dina funnit. Alltså jag har simpelthen inte lucknat något i mig. Keypa så som du Keypa. Det är också så jävla pratar. Jag typ efter den då. En gång för det. Först att de får ferast så är det gott att ha pin händer. Efter en glad. åh. Jag hade då luckna. Nej, jag hade inte lucknat. Mega läckert. Tack. Snedja först eller snedja sist? Snedja först. Låt jag väl leta mycket snett. Inte så länge sedan så fick jag snapp från Annu Mariu. Hon är språkatist och hon är brottssolter. Så jag att det är första äcket. Ja. Gasebinting och... Akkurat för det. Oh yeah. Questa plasta! Det är min syndrom, det som du köpt. Man kan lätt gå till skills för det. Kan man ferast? Det var ändå precis som jag köpt. Questa plasta! Du, språkligt vankvartplast. Något slåsåt. Det är som jag säger. Tack.
Alltså alltid det är så för att landa. Nu är det kommer att skriva. Som är bra bitar. Är det mycket bitar spray? Det är så. Det kan faktiskt väl vara man kommer bruka det. Det luktar av citron. Alicia, att du kan spraya det huvudena. Ja. Jag skulle komma ifrån det. Var det klokon? Det står för det. Den nästa, det är så som man kommer bruka i kultarna ganska. Ta hon sig. Så är det maska. Läckert! Choklad. Jag har luktat då. Jag tar inte öppna det här. Jag kommer ihåg det som är till filma. Är det choklad då? Ja. Det syns det. Ja. Luktar choklad och luktar mer. Kanske du. Vet du pillow, va? Nej, helt. Ja. Det är ordentligt fluffy. Eller så är det skum. Jag vet ju så fint alltid. Det är så fint. Och är så snällt i. Du ser det skulle färdas så det passar också till tema i. Det är en minion. Det är så fint. Bubble bath. Bä, känner jag luktar efter. Bä. Luktar det bra? Men jag vet inte vad det luktar. Det luktar väl. Det är omkring köpa. Kanske det är bra sort. Kroppsköp. Man kan inte bruka det som kroppsköp. Det rör mig. Ja. Det är faktiskt ordentligt fint. Det nästa som jag har är... Jag känner inte lika som det som jag köpte är den. Bara kroppen. Ja, läckert. Okej, det luktar väl. Alltid. Mango. Vikta luktar summarsliv. Ja, alltså det är mega läckert. Det är så fint än vad det är. Alltså, du måste lägga om samman. Och sen att du packar fredag så säger så måste jag ha 100 ml. Men tittar sig koffert dit. Men anyways. Samma. Och luktar så mega väl. Också väl. Äsch lukten. Okej, den nästa. Eisen, anlete och man kan se som funner ut. Nej. Åh, så pen. Inte liten, var nog så penig. Det var så cool till. Om man nu finns ju färg. Wow. Åh. Jag kan köpa det. Jag ser ser som man köper normal. Ja. Gå priser och jag ser det blir nästan faktiskt så. Jag är inte travel size. Ja. Ris är klar. Så det går så shiny med så. Mjuk. Jag får köra klart. Questa plast. Plast. Jag köper så snällt. Som säger sist, det var ju strax från personligheterna. Ja. Så. Jag skulle väl mycket bättre stämma det. Jag är så runt och så där. Kolla nu. Kolla. Questa plast. Du ser om det är det gott? Luktar väl. Hej. Hello. Non parlo italiano. Questa plast. Over and out. Bye. Nej! Bye. Elbow. Wow! Oops. Papaya. Ja. Jag hade jag sett det. Ja. Det är inte så. Nej. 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 Nej.